det är klart att det är lite extra nervöst, men samtidigt så är det ju lite roligare också. Det blir lite mer taggad just att det är ett mästerskap då. Det är något, något jag sett fram emot en tid, så att det ska bli väldigt kul att få köra.